I vilket skick befann sig det här huset när du kom hit första gången? Ja, det var ju eftersatt underhåll på det. Men å andra sidan så är det väldigt mycket, ja det är orört helt enkelt då. Orört men slitet. Så att vi kan se här i taket, här löper då original elledningar. Exempelvis då, kuloledningar. Draget synligt på vägg. Och tapeterna skulle jag tippa på är 20-30-tal kanske. Och det är som det var en gång i tiden när man satte upp dem. Huset är byggt då på 1920-talet av ett timmermanslag inne från fastlandet här på andra sidan. Och det är byggt av gran och förmodligen är det byggt upp ute i skogen någonstans. Och sen har det fått stå och torka i skogen och så har de skrätt av väggarna, rätat upp väggarna. Ni ser här att det är efterhugget på vissa väggar. Den ytan som är här, den är originalhuggning på den ytan. Medan den ytan, den är efterhuggen då. Och det är för att få en slät vägg helt enkelt, för att räta upp väggarna. Och redan på den tiden så var detta ett ålderdomligt sätt att bygga på. Men av någon anledning så blev det ändå en liggtimrad stomme. Vad har de lagt på sen på bjälkarna här? Är det något senare? Ja, senare vet jag inte. Men det kan vara ganska... Där är en papp på och sen tapet då. Och i vissa andra rum så är det tretex, en fiberskiva. Som isolerar och jämnar ut. Och i något annat rum så har det varit putsade väggar, inneväggar. Alltså lerputs. Och här kan vi se, här har de alltså drevat med gammalt fiskenät. Utkänta nät. Nu är vi på vinden här och här har vi lagt en hel del jobb på själva taktäckningen. Vi har en murstock i mitten där alla pipor går ihop. Imkanaler och rökkanaler. Och från kakelugnar och vedspisar och allt annat. Och det vi har gjort det är helt enkelt att dra av all täckning på hela taket för det var ganska illa däran. Och sen har vi lagt tillbaka ett nytt vasstak som det heter, ett brädtak. Sen har vi tillfört ett extra säkerhetsskikt i form av oljehärdad masonit. Och på det har vi sen läktat och lagt tillbaka tegel. Här har vi något annat som är bohusländskt då kan man säga. Återvunnet byggnadsmaterial. Och i detta fallet så är det förmodligen en gammal prom som vi ser då. Som man har huggit upp då. Och så har man byggt en vägg av den. I ett nytt bonushus. Och vid den här tiden när man byggde det här huset så var det inte alls sällan man hade auktion på rivning, eller på byggnadsmaterial då. Om man rev ett gammalt hus så var det auktion på det. Så det är otroligt komplicerade byggnader att restaurera. Om man är riktigt trogen mot originalet då.